väntat så sjukt länge på den här stunden i mitt liv. Det är helt galet fantastiskt att man äntligen är här. Just tanken att bli kär, det är någonting som jag verkligen längtar efter. Och skapa en familj, det är liksom det högsta mål jag har här i livet. Jag har aldrig varit på en sån magisk plats som här i Sydafrika. Att vara i den här omgivningen och sen hitta min livs kärlek, det är nästan för bra för att vara sant. Nu vill jag bara starta det här äventyret. Nu kör vi! Att se som man står där och väntar på mig var som att se min drömprins. Det pirrar typ från topp till tå. Wow, vad fina ni är. Men jag föll nog för hans leende och hans ögon. Han ser så glad ut och han gör mig glad. Han är helt klart en 10-poängare. Jag vill ha han! Fan! Jag är väldigt, väldigt lyckligt lottad. Det här är Felix. Den största hemligheten i Bachelors historia. Felix är alltså också årets Bachelor. Holy shit! I've seen the American Bachelor for years and this has never happened before. Vilken surprise. Jag är så förvirrad. En till Bachelor, hur ska det gå till? Ska man dejta båda två? Vem ger vem ros? Det är väldigt blandat i gruppen om folk vill träffa Felix eller inte. Vi är inte här för Felix. Det är ett helt nytt game nu. Han ser ut som en Hollywoodstar liksom. Jävlar vad snygg han är. Does Simon know? Inte än. Det är fan, alltså det är vidrigt. Jag skiter fullständigt i Felix. Han ser säkert ut som skit. Jag bryr mig. Jag kände faktiskt rivalitet i luften. Det är klart att det är konkurrens. Vi vill vara med samma tjejer. Alltså tjejerna har ändå sökt hit för mig. Alltså vill jag ha någonting så kliver jag över lik för att ta det. Fy fan. Kroppen säger Simon, men huvudet säger Felix. Vi måste ställa in kvällens rosceremoni. Jag köper inte förklaringar till hans motiv. Det här är så jävla äckligt. Jag hatar sådana människor. Okej, man skjuter en pil i Simon. Jag känner mig jättesäker i mina känslor för Felix. Nej! Jag tycker det känns för jävligt. Det känns inte nice heller att höra att någon snackar så bakom rygg. Alltså hon går typ över liv. Jag vet att jag är en tjej som du behöver. Alltså jag är inte här för att skaffa vänner. Alltså jag kräk! Felix, hur känner du varm i kläderna? Att Simon vill pinka revir. Det får stå för honom. Han får köra sitt race, så kör jag inte. Jag är här för kärleken. Det är min resa. Det finns ingen som kan ta den ifrån mig. Let's bring it on. Nu är jag säker på mitt val. Om mitt hjärta säger att jag vill bjuda dig sista rosen. Vart fan har du valit hela mitt liv? På riktigt? Tydligen i Sydafrika.